Helt på andra sidan vloggen så har jag det att jag sa att det går en riktigt långt kvar. Jag sa att det går ungefär 20 över 8, alltså 08:20. Bara för att vi har bestämt jag faktiskt. Jag och Tindra tillsammans med min personal Sara, om det ja, och Maja. Faktiskt om det ja. Så jag ska också göra det idag och jag kommer alltid, om fortsätter att göra det ja. I förra vloggen så gjorde jag wasabi. Faktiskt, och Tindra jag har testat det en gång. Och det stämmer ju, det har hon ju. Men många år sedan nu. Jag kom på också att jag och Tindra har också testat att äta kanel. Faktiskt också, men det gick inte sådär bra. Titeln är om det faktiskt, för att vi testade det, men jag och Tindra testade det när vi gick på skolan. Faktiskt, för vi testade att äta kanel, men vi håller på att kvävas. Så men titeln är om det till och med, bara sån sak. Victoria och Tindra har testat att sittningen här. Victoria och Tindra har testat att vad sa jag säger ja. Jag menar vänta, det är Tindra bara. Jag kan inte svara nu. Jag gör vlogg nu. Samma titel är om det. Victoria och Tindra har testat att äta kanel. Sen nu, jag har gjort det, jag håller på att krävas. Det är såhär, Victoria och Tindra har... Victoria och Tindra har testat att äta... Victoria och Tindra har testat att äta kanel. Men de håller på att kvävas. Det är såhär här vloggen. Det var sant här med, vi håller på att göra det. Men alla andra är på fritid så tror jag att de frågade... De trodde att vi drack O'boy, men det gjorde inte vi. Men vi käkade kanel då. På tal om kanel så hade vi också det på gröt. Vi åt också mannagrötsgröt när vi gick på bakgården också. Bara sån sak. Nu ger jag det bara för det. Men som sagt så är det så. Och vi drack som modlig första gången på Agoren faktiskt. Men däremot så finns det lite lager på kvar. Lite kvar. I huvudet. Faktiskt. Och nu vet jag att jag har bott här ganska länge nu, ett halvår. Snart, till den 10 december. Så har jag bott här i ett år. Plus Kanara har jubileum då, faktiskt. Det blir bara sån sak. Så det missade det. Snart ska jag till jobbet, inte än men snart. Jag ska möta upp Tindra halv 9, 08:30 faktiskt. För vi öppnar inte förrän 9:15, 08:45. Dessutom så åker jag buss nu på torsdag redan efter träningen. För att nu på torsdag så har vi bestämt att efter jag har jobbat så åker jag hem, så var hit. Och byter om annat och även... äter. Jag kommer hem och då äter jag direkt, tror jag. Nej, jag kommer hem och så byter jag om. Jag byter om innan. Jo, innan jag åker, långt innan jag åker, när jag kommer tillbaka från promenaden. Då byter jag om då. Och sen då åker jag hem. Jag gör med våra kläder, i väskan redan. Så jag kommer hem sen, gör mat och äter och sen efter det så åker jag igen. Nej, för jag bytte om hemma nästan, det är så fel. Jag kom hem som vanligt efter jobbet, så bytte jag om. Sen äter jag och efter det så åker jag tillbaka till er igen. För det har jag och Tindra och Sara pratat om. I lördags faktiskt, i förrgår. Om det, för att det är också då som vi skulle till Lerum då, jag och Tindra. För att Tindra har varit här och sånt där i helgen. Det är därför. I lördags i förrgår till igår. Faktiskt, det var jättekul faktiskt igår faktiskt. Så vi käkade ju frukost och sånt här och godis på lördagen och tacos på lördagen, men bara sån sak.
Hon myser väldigt mycket. Vi kollar på hennes TikToks-videor. Som jag också bor tillsammans i alla fall. Men det är hennes, jag hennes egentligen. Vi pratade också om historien, vad vi brukar göra. Vi drack väldigt mycket saft, tror jag. Vi drack också en del. Säkert lite chips på natt och sånt här. Till maten. Och sådär. Så vi var uppe ganska länge. Och höjde så han och la oss. Så vi låg uppe en elva någonting. Jag och elva var det, för så kom Sara in, min personal kom in. Och då ville vi vara rutiner. Och sen satt vi i sängen och pratade. Och sen så försökte vi testa så var det som. Men sen så började jag prata så vanligt. Sen råkade vi somna antagligen. Och då kom också Malika in, alltså min personal Malika. Så hon kom in till mig i natt också. Fast kolla mitt hår. För jag var ju orolig igen för det. Men hon kom in här i dörröppningen här. I sovrummet och tittade på oss. Alltså kollade på oss. Och det var läskigt verkligen. Det var som att det var något skepnad där. Alltså skepnadsspöke typ. Så det var jätteobehagligt. Och sen efter det gick sen. Då sa jag till att min födelse är här uppe. Och både jag och Tindra blev jätterädda. Mest Tindra egentligen. Och vår födelse gick upp. Mest Tindras födelse gick upp egentligen. Och sen försökte jag, sen fanns vi lite tidigare i historien. Så råkade vi somna sen på riktigt sen. Och sen så hörde jag från Tinder att hon sa till mig dagen efter, alltså igår. Då sa hon att hon fick hostattack. Hon ville inte störa mig. Och sen vaknade vi 7:45 igår. Det var jätteskönt faktiskt. Så var det frukost och vi pratade så vanligt. Vi drack som mot dig först och sen åt macka. Vi vet inte ibland att tala om det. Här, för jag äter min frukost. Nu macket vi har sen som sagt, precis. Efter det så... Nu så visste vi om. Sen så var det mest lugnt. Pratade. Tills vi gick till stationen. Här ser jag den. Så då tog jag Tindra tåget hem. Jag hade varit kvar här hemma. Jag var hemma hela dagen igår. Jag pallade ändå och åka någonstans. Men till och med var hon hemma ett tag och käkade lunch och sånt där. Så var hon hos Rasmus efter det. Jag minns till klockan 6 igår. Märkte jag på sms'et. Och sen pratade vi. Och då käkade jag min middag. Och natt. Så pratade vi med varandra sen på Messenger sen. Så det... Sen var mest lugnt igår. Sen så la jag mig så var det och sov till idag då. Så det har varit en superhärlig helg faktiskt. Jag måste säga det. Jag gillar också det. Bara sån sak. Jag gillar att ha jag gillar mina helger faktiskt. För att de är alltid fina. De är jättesuperhärliga. Jag gillar mina helger faktiskt. Så det är bara för att de är superhärliga faktiskt. Kan jag saker. Så det är därför. Så jag var som jag hände innan i fredags och sen detta då på i lördags till igår. Så det var en kanon helg faktiskt idag, i den här helgen med faktiskt. Så det, och igår hade min familj spelkväll i kyrkan. Jag tror att det gick bra. Men som sagt så ska jag ta mest lugnt nu fram tills jag ska gå. Det är så svårt, jag tar upp det här,
Det är min som har det, tar mer mediciner och sen ska jag gå in och borsta tänderna faktiskt. Och sen efter det, när klockan är ungefär 20 över, alltså ungefär då är jag 19 över, typ ungefär 18 över kanske ungefär, då börjar jag klä på mig. Och när klockan är prick 20 över, då går vi faktiskt. Det blir säkert, jo det blir då säkert 18 över, så jag börjar klä på mig faktiskt. Min jacka och sådär, mina skor och sådana saker. Jag ska ta min regnkappa idag nämligen, alltså min regnkappa. Alltså jag kan inte se kanske. Så kanske jag ser det. Hallå. Min regnkappa faktiskt. För det regnar ute med idag. Faktiskt, inte just nu men det ska regna. Eller alltså, faktiskt idag. Så det är därför egentligen som jag ska ta på mig min regnkappa på mig idag. Så som sagt så är det en bra dag idag och hoppas att det kommer bli bra också. För idag däremot var personal, Dale Olsson, han är tillbaka igen, nämligen. Så just jag tänker att hur gör med musikvideon? Tänker jag att vi ska vara inne såklart. Faktiskt. Ursäkta att jag smårapade och förlåt att jag gäspade. Vi är lite, fortfarande pyttelite trött, men inte mycket men pyttelite. Det är ju 6:45 igen. Som förr, eller som en gång tidigare. Innan jag gick med de konstigaste tiderna. Faktiskt så, glömde premiär nu. Men det är nog grejer om kan i alla fall. Jag vet inte att jag äter det. Faktiskt. Men jag håller på att kvävas. Det var på en onsdag, tror jag var. Eller var det? Jo, då var det. Det var en onsdag. Nej, det var så fel. Det var en måndag så var det. Det var en måndag. Så det hände. På vår lov, våra lovdagar. Det hände detta. Och så har jag också ätit. Så jag har också råkat äta smörgåsgurka i själva burken. Och en gång på fritids. Men mer om det här kommer nästa vlogg. Men ha en helig dag nu så ses vi. Puss puss.